idag sagt åt Sixten att vi håller på att samla in lite minnen från i och med att FTV fyller 70 nästa år. Bett honom träffa oss här. Det är okej som fyller 20. Men det är inte den enda orsaken till att vi är här idag. Det är nämligen så att FTV har instiftat ett pris, Sigfrid Törnqvist-priset, och namnet kommer från initiativtagaren till Samaritastiftelsen som senare blev FTV. Och det är en stor ära för mig att läsa upp den här texten här. Sigfrid Törnqvist-priset tilldelas Sixten Snellman för hans betydande insats för svenskspråkiga personer med intellektuell funktionsnedsättning i Finland. Med de här orden så överräcker jag det här diplomet till dig, Sixten. Gratulerar! Ja, man får andas ut. Det var roligt. Lyckades vi överraska dig? Ja, absolut. Bra! Vi har också en liten gåva åt dig. Den ser varje år lite annorlunda ut än varje gång som det delas ut. Det här är en tavla som är målad av stegsordförande Andrea Westerlund som också då satt i juryn. Den heter Drömmen och vi tolkar det som så att din insats och Optimas insats är en viktig del av de här personernas möjligheter att nå sina mål. Personer och får ett sånt här pris, men då ska ni veta att det gänget som finns här i kaffebordet har varit det som har stött sin ledare faktiskt. Inte bara här utan också på andra ställen i Sverige. Det betyder väldigt mycket för mig och för de som har fått ta del av den här tjänsten. Så tack ni runt bordet.